ifrån sig. Knotek arbetar precis som han alltid gör i mitten och kan i sin sätta kontringen. Pachajan sticker i mitten, kommer bollen i läget. Pachajan med Jimmy Karlsson, skjuter ett skott och Jimmy Karlsson. Men då kan också fånga upp den här bollen. Kan det finnas läge att sätta på någonting i form av komma i anfallsväg här för Sleipner. Knotek, vilket arbete från den amerikan. Benen bara går och han löser det där alldeles förträffligt. Och det är en avgjord match. Vi har förmodligen bara minuten kvar. Eventuellt en den försöket från Dino Pachajan. Och så snarvas det från Sleipner. Håll om bollen i går utanför. Kyle Knotek, din favorit. Ringqvist här. Det finns folk uppe som i Sleipner. Men då målen alldeles för svagslagen från Ringqvist. Pachajan sticker på högerkanten. Är förbi Ringqvist och Rivs. Sätta upp för vadå, Vesu som spelar den till Knotek och ut till Pachajan. Det är bra spel i Linköping. Det såg misstänkt ut. Knotek, kan det finnas kontringsmöjlighet här? Och Vesu ut på vänsterkanten. Linköping som har kring. Den här metrena som är lite nämligt vad som kan hända om det skulle finnas läge för Sleipner att reducera till 2-1. Tilda Silva, Knotek på förhand, anser lite av en favorit av dig Joppa. Ja, jag tycker att han är lite lyckligt och reder ute för Linköping där. Här är Knotek. Jag håller den där bollen i spel. Det är en tagit roll på det här sättet och inväntar lagkompisar. Kommer ingen istället Knotek och då faller Knotek när Kjellson. Kjellson får inte tag i den där bollen och Knotek kan kanske ställa om den kostra för sig Linköping istället. Som lite förbi den bollen. Appelqvist med ryggen genom planen har ett blockerat matchen. Vi upprepar det där för er som är nytillkomna här. Tim Österling som äntrade planen alldeles nyligen. Alltså han ger så mycket energi till dagen. Ja, det var en Linköping. Skott därifrån och då täcks det ju av Sleipner försvar. Tack, jättemärkligt. Oj, oj, oj. Här är nyss nämnde Yazuka Seni. Och här kommer också från Adsel Sjöberg som väl ska tilldelas en varning när vi ser...